Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna till ännu ett härligt avsnitt av Hell or High Water. Och nu har vi en skiva vi ska prata om som jag tror Daniel har längtat efter. För att äntligen kommer någonting han gillar från början väldigt mycket. För det har han ju inte gjort utav de andra skivorna hittills, fast han dissade ju Peter Criss innan vi spelade in det, men sen gillade han ju Peter Criss i smyg. Och tyckte att den var bra och gav väldigt höga betyg när jag lyssnade på den efteråt. Och märkte vad höga betyg han gav till skivan. Men och tyckte om den. Då kan jag ge lite betyg på en gång så det är klart. Då så har vi gjort det här. Nej, du ska inte ge. Vi ska diskutera den här skivan mycket ingående. Så att, och det är Live to Win med Paul Stanley som inte hade något att göra där mitten av 2000-talets början. Han hade ingenting att göra och det var väl samma med Gene Simmons. Han hade ju sin... Vad hette den? Asshole hette den. Aha. Och så gjorde Paul Stanley, han skulle visa att han kunde bättre än Gene Simmons och gjorde Live to Win. Men det här är ju inte det här egentligen en Kiss-platta med bara Paul Stanley. Det är det definitivt inte. Tycker du att det här är en Kiss-platta? Det är en Kiss-platta utan Paul Stanley. Eller nej, nu ska vi se. Det är alltså en Kiss-platta med bara Paul Stanley. Om vi tar bort alla andra beståndsdelar som finns i Kiss och så spar du Paul Stanley och sen så petar du in 3 stycken enormt duktiga låtskrivare så att det blir ordning och reda. Där har du den här plattan. Anser jag i alla fall. Okej. Paul Stanleys Kiss är annars tycker jag 85. Där har du Paul Stanley Kiss. 84, 85 och 87 med Crazy Now. Det är Paul Stanley Kiss. Det här är inte Paul Stanley Kiss tycker jag. Ja, men jag menar, här har du ju... Det är det som jag kommer ha... Jag har försökt vara jättepositiv, Daniel. Jättepositiv. Jag har slagit på den här. Positiv. Men Marco, det är Andreas Karlsson som har skrivit låtar. Ja. Jättekänd svensk låtskrivare. Har dragit in minst 50 spänn på sina låtar. Det har Tommy Danander, också en kille som har dragit in kanske 100 på låtar. Och så är det Desmond Child som, vad var det han fick ihop nu? 200 spänn. Nu ringde det på dörren där och så sa, och då kommer kocken. Vad händer när det är för många kockar? Det blir en jävla soppa. Ja, men Desmond Child, han har ju dragit in minst 200 spänn på sitt låtskrivande med Paul Stanley. Så att det här är inget annat än riktigt bra. Jaha, okej. Tycker Daniel som har varit tyst här. Välkommen Daniel. Ja, tack. Tycker du också att det här är en Paul Stanley, Kiss Paul Stanley? Ja, alltså om man säger Paul Stanley jobbar ju ganska mycket på egen hand och i samarbete med Desmond Child från 84 och framåt där. Ja. Tycker väl att den här stilen som man skriver på är lite rotad i 80-tals Kiss tycker jag. Det känns lite Crazy Nights, lite Asylum emellanåt. Så nog kan jag känna att det finns ingredienser från Paul Stanley och kanske den här demotapen framförallt som han släppte 87 med de här låtarna när han försökte shoppa runt lite låtar. Vad de nu hette. Sword and Stone var väl med på den där och så lite mjukare låtar. Han blandar in en del mjuka låtar på den här skivan. En del ganska bra, en del inte riktigt så bra. Lite för många kanske. Ja, det verkar som att på den här tiden ville man gärna gardera sig. Jag tänker på när vi gick igenom Vinnie Vincent, jag tror det var andra skivan med Vinnie Vincent, så hade han ju en bra ballader som vi alla gillar. Ja, just men det. Sen hade han ju 2 ballader till då. Det kändes ju lite onödigt. Så det är som att man garderar sig. Ifall första balladen bombar så vill man ha möjlighet att lansera en till. Har man 2 mycket sämre ballader med som man kanske lyckas med. Ja.
Ja, jag är lite chockad att ni tycker att det här är Kiss Paul. Jag tycker att det här är... Det finns Paul Stanley, men det har kommit in andra kort i kortleken. Ja, men så är det. De gör lite för mycket att Paul blir en 2000-talsprodukt. Lite som X-Factor, Idol och allt det här. Att andra blandar sig i och gör någonting med Paul som jag inte riktigt diggar till 100%. Jag håller med båda två. Jag känner de här 80-talsvibbarna, Paul Stanley. Men sen känner man ju också den här kontamineringen från populärmusiken. Där man har försökt göra en populär, eller liksom en samtida version av Paul Stanley. Hade man fått välja så hade man ju valt att han hade lyssnat på sin första soloskiva kanske och försökt låta lite mer på den och inte blanda in så mycket effekter och keyboards och fioler och allt vad det är. Mm. Var ni glada när den här skivan skulle komma? Var ni förvånade överhuvudtaget? Och hur kände ni? Kände ni glädje? Förvånad blev man ju definitivt, för det hade ju inte varit någonting om något Paul Stanley soloprojekt sedan 89. Han var ute på den där första svängen och spela sina låtar från den första soloskivan. Så jag blev väldigt förvånad och samtidigt väldigt glad, eftersom det här var en period i Kiss när det kanske var senaste gången de var riktigt nere för räkning. Jag kommer ihåg de spelade väl, den här skivan kom 2006 och där kring efter den där turnén 2004 så fanns det ingen riktigt intresse kring Kiss. Jag minns de spelade väldigt få spelningar och det var som att de var på paus där ett par år. Ja, det var ju rörigt för att Kiss var ju egentligen, det var ju farväl. Det var ju det, farvälturnén hade ju varit med Ace och Peter och det var rörigt. Det kom Tommy Thayer in där och det kom Erik Singer in där. Det var en väldigt rörig period. När man inte så lyfte man ju in Peter Criss en andra gång där för den där Aerosmith-turnén. Så det var lite vimsigt och det kändes som att det kunde nästan börja ta slut. Nästan. Men sen lyckades de väl repa sig. Jag tror det var i samband med den här turnén Alive 35 eller vad de kallar den. Ja, men det är ju 2008, det är om 4 år. Men det var egentligen först då de riktigt kom tillbaka på en högre nivå. Jag har en liten teori som jag har gått och filat på under dagen, eftersom jag satt ju inlåst i min garderob när den här plattan kom, så att den här gick ju under min absoluta radar. Jag har ju liksom sett omslaget, jag har hört att folk har pratat om den, men det var ju långt senare som jag upptäckte den här. Men jag skulle vilja testa den här tanken på er. För ni pratar om 2004-2005 turnéerna. Och det kanske var lite sådär, nej men vi har nog gjort vårt i alla fall. Eller inte. Och sen har då Stanley tänkt att ja, men vi ska ha igång en Kiss-platta till. Men det är bara jag som är intresserad. Så att jag pratar med lite folk som jag känner och så ser vi vad det blir. Och så vart det en massa låtar. Och det fanns inget band i övrigt som kunde spela in det här. Så jag tänkte, men vad fan, jag gör en soloplatta på det här istället. Och så petade jag ut den. Och sen tar jag med mig Erik Singer och några andra kompisar. Så gör jag en liten turné och så spelar vi in en liten video på det också. Hur känns den tanken? Jo förresten. Och så fick jag liksom rensa systemet lite grann. Och så insåg det att så där mycket plattor i fortsättningen kanske vi inte ska ge ut. Nej, för det var väl efter de här soloprojekten de kom fram till att rock'n'rollen var död. Mm. Och man tjänade inga pengar på musik längre. Vad tror du, Daniel? Ja, nej men det verkar som att han behöver en liten outlet emellanåt. Du hade ju den där soloskivan 78 och så gick det 10 år nästan. Det gick 10 år så gjorde han en soloturnén 89 och sen gick det nästan 10 år till då 2006 så fick han liksom testa sina vingar igen. Han behövde nog bli påmind om att på egen hand var han ingen Kiss utan han behövde bandet. Det var väl den lärdomen han kunde dra av den här skivan och turnén. Samtidigt som man fick en möjlighet att spela låtar som man inte annars kan kunna spela med Kiss. Så det tyckte han verkar uppskatta en del. Är det här kanske lite grann det som
Gene Simmons inne på. Han skulle inte spela in någon ny soloalbum utan han skulle göra en soloturné istället. Och sen så har vi alla varit lite så här kritiska över att inte folk ställer upp tillräckligt mycket. Publiken är inte tillräckligt stor och ja, till exempel Dalhalla som vi alla undrar, blir det någon konsert eller inte trots att det är väldigt, väldigt nära i tiden. Att de helt enkelt vill prova sina vingar för egen musik. Ja, då vet jag tror att det var så jävla virrig tid där att de försökte själva hitta sig själva vad fan de ska göra för någonting. Men jag tror att Kiss-skutan har funnits. Den har nog funnits där hela tiden stabilt och väntat på dem. Det är bara att de måste själva komma fram till vad de ville. Eller så var det så här att man gjorde lite vimsiga turnéer med Peter Criss och allt det här. Och för att känna efter vart ska vi gå? Mm. Och så går vi den här vägen med helt och hållet med Erik Singer och Tommy Teijer sen då. Som det vart. Så att jag tror att det kanske var tvungen att gå en liten tid för att de själva skulle haja vad de ska göra också. Mm. Och Paul Stanley, det här var ju fortfarande den tiden när vi inte märkte av några problem med rösten. Det var ju fortfarande bra här. Lite tycker jag man kan höra. Tycker du det? Mm. Är det på live-versionen du tänker på då? Eller? Ja, både och egentligen. Men vi kanske kommer till det när vi går igenom låtarna. Ja. Jaså, du har gjort en så djup analys att du har kollat på rösten där. Det är Daniel vi har. Ja, den släpptes ju 24 oktober 2006. Och det här är ju hans andra soloalbum efter 78 om vi ska räkna med en så soloalbum. Eller hans, ja, för det var ju ett gemensamt projekt. Så hans första. Och det finns det så mycket att säga mer än att, vad tyckte ni om omslaget när det kom och bilderna han presenterade i samma veva, kommer ni ihåg det? Det var lite laid back och lite svall i håret så här. Och... Här kommer jag. Ja. Och öppna skjortor och lite bröstet skulle synas. Och... Men lite mer, hur ska man säga? Jag tyckte han hittade en ganska bra stil som passar. Det var inte för flamboyant. Nej. Lite laid back och lite vad det var. Han var inte så, slog inte på stora trumman så mycket, utan han gick upp och rockade. Jag tycker den där live-spelningen som finns, den är jättebra. Den där DVDn som han släppte tycker jag är jättebra och bra låtval. Det är ju jättesynd att man inte fick se den soloturnén. Did we know? Years seem to pass as time took its toll. You're here at last, so why must you go? But tonight you belong to me. Yes, tonight you belong to me. Are you ready for the good part?
Men sen tycker jag lite alltså Live to Win, det känns ju som en ganska positivt budskap, men många av hans bilder utstrålar lite så här grunge-dyster look, tycker jag. Och lite mer uppåt. Men han såg ju stilig ut ändå, tycker jag, för sin ålder. Att man tänkte inte på att det var en äldre gubbe. För om du jämför hans utstrålning med Gene Simmons grej där, så var det ju lite mer gubbfeeling på det hela och lite gubbsjuka mitt i det hela med videorna som kom och det här också. Så att det var, jag vet inte vem som tog seriösast på det här projektet. Om det var Paul som gjorde ett lite mer seriöst arbete på sitt soloalbum. Det kändes ju ändå som han hade en riktning och ett mål med sin skiva. Gene har ju ofta det problemet att han plockar från gamla låtar och bygger ihop liksom Frankensteiner ihop något, och då blir det väldigt olika alster. Alltså, de skiljer sig så mycket så du får som ingen unison känsla för skivan. Den känns ofta spretig. Men jag tycker den här skivan känns ändå att alla låtarna är på väg åt samma håll. Men samtidigt har ju Gene det här också att det ska vara roligt. Han vill ha roligt under vägen när han gör någonting. Så var det i 78. Hur många personer han hade i sin studio, det tror inte jag går att räkna ens en gång 78. Hur många som besökte där och gjorde ett hej eller någonting i någon låt. Och han tyckte, shit, du ska krediteras. Du ska vara med i tacklistan att du var med. För att han var ju lite så. Och han är väl fortfarande idag också att han söker uppmärksamheten medan Paul inte gör det på samma sätt. Vill gå gärna förbi, känner sig lite obekväm när han ser stora folkmassor. Medan Gene kan störtskrika säkert, här är jag. Kolla, här är jag. Så att nu vet ni var jag är någonstans. Och sen går han iväg. Medan Paul kommer nog bara säga hej och sen smyger han iväg. Så att det är två helt olika karaktärer på det sättet. Sen finns det två frågor jag gärna slänger ur mig. Den här kommer på CD från början. Och nu sticker jag ut hakan och säger att jag tror inte att den har kommit officiellt på LP. Och har den kommit så är det långt senare. För det finns ju en uppsjö med olika piratutgåvor utav den här på vinyl. Ja, men de räknas ju inte. Det måste ju vara officiella. Nej. Och de får ju inte pröjs för. Nej. Så att kan jag har aldrig sett. Nej, inte vad jag kan minnas, men jag kan ha fel, för jag samlar ju inte på vinyl, så jag har ingen aning om det där, så att det är helt fel person. Då måste du ringa Mattias eller någon annan stor vinylsamlare som Morgan och fråga, hur är det med finns det på? Jag har ingen aning, men jag tror inte det. Och det mycket beror ju på att det blev ju ingen framgång ekonomiskt den här skivan. Den gick ju väldigt under radarn. Jag tror inte det. Var den uppe på en vecka på Billboard 200 kanske, eller 1,5-2 veckor. Det var inte mycket att prata om egentligen. Ändå fick han ju med, att titelspåret Live to Win var med i South Park ett avsnitt också. Ja visst, och det syns ju om man kollar på Spotify. Antalet lyssningar på den här skivan. Det är ju ingenting på de andra låtarna. Så på den, då tror jag det är 1 miljon eller någonting. Jag satt och studerade Spotify. Man kan se hur ett album är för Spotify-lyssnarna. Det ser oftast att första låten har väldigt mycket, eller hitten. Var hitten ligger i albumet, där börjar. Så ser man att låtarna efter har rätt så mycket lyssningar. Men inte i närheten utav första. Sen halveras det totalt till de här, vad kan man säga, 225 streams som den har haft ungefär. 225 000 streams då, som den har haft. Och det är väl där de som har orkat att lyssna igenom hela albumet. Men där vill jag ändå ge fansen beröm. För att vi har ju i mars så hade du och jag, Marco, en special där vi grävde ner oss på Spotify-listan rejält. Och vi anklagade fansen för att vara snuttifierande och bara plockade hitsen. Stoppade dem i spellistor, eller att Spotify gjorde spellistor med bara hitsen. Men jag tycker på något sätt att lyssnarna av den här plattan på Spotify ska ändå ha lite beröm. Visst, du har en hit, 22 miljoner spelningar. Men sen ligger resten på runt 500 000 spelningar. Och för mig så tyder det ju på att då har albumlyssnarna kommit till den här skivan. Men ligger den på 22 miljoner? Så många? Ja, den ligger jättehögt. Den ligger väldigt högt faktiskt. Så att, men
du har ju det att när den här kom, då fanns ju inte Spotify överhuvudtaget. Och när vi lyssnade, då var det ju CD. Och jag kommer ihåg när jag köpte CD:n, jag lyssnade väl ett antal gånger. Men den var lite som Peter Criss album. Ja, det var intressant, men den tilltalade inte mig på något sätt. Och väckte inte någon känsla att jag behövde lyssna mer än vad jag gjorde på den, om man säger så. Så den hamnade väl i arkivet och där har jag den idag fortfarande där. Bland alla mina andra CD-skivor. Så att det är... Ja, det är svårt så sent att skapa någonting som liksom kastar omkull hela ens värld sådär. Om man kollar tillbaka på den skivan som senast påverkar en jättemycket så tror jag man får leta sig tillbaka kanske till i alla fall 90-tal för mig. När jag riktigt blev omskakad av en Kiss-release. Vilken var det då? Ja, jag skulle nog tro att Revenge/Alive 3 var sista gången jag blev riktigt sådär jättepåverkad av det och tyckte det var jättespännande och satt med häftet och kolla texterna och lyssna om igen och så. Ja, det har du nog rätt i. Det var nog Alive 3 man satt och studerade väldigt noga också. Ja. Det här är intressant. Så ni menar att jag borde ta fram Alive 3 ur arkivet och ge den en ny chans? Jag tycker det som var så bra med den var ju att den lät ju fantastiskt. Om man då, som jag var inne på, lite mer hårdrock och ville ha det lite hårdare så låter den lät så uppdaterad just då. Och jag var precis rätt ålder och allting när den kom. Så att den fick ju mig att gilla många av de gamla låtarna på ett helt annat sätt. Jag menar, om jag lyssnar på, många låter bra på Alive 1 också, men de här första studioplattorna, de hade inte jag mycket till övers för då. Utan det var Alive 3 som fick mig att gå tillbaka och lyssna igen och se briljansen i de där tidiga skivorna. Ja, du var tvungen att få höra en uppdaterad version av låten och då satte det igång någonting hos dig. Ja. En nyfikenhet. Sådana fall. Jo, men så är det ju många gånger. Och sen tycker jag framförallt, nu vi pratar om I was made for loving you, den versionen på Alive 3 är ju superbra tycker jag. Ja, men det har vi konstaterat i vår hyllning till I was made for loving you. Det är ju den versionen alla pratar om, att det är den som är bra och det är den hårda. Och den är ju lite mer gitarrer i den. Ja, verkligen. Och lite hårdare, och det är den versionen vi har sen fått uppleva live stort sett hela tiden. Det är ju det här med gitarriff, men det är fortfarande samma som jag sa till Bernt när vi pratade om I was made for loving you, att det går inte att få bort discobitet i låten. Hur du än gör låten så är det samma jävla discobit där och spökar i den låten. Ja, men jag tycker alltid den var bra live så de började plocka fram den igen där på Crazy Nights-turnén redan. Den låg ju i träda i många år. Men sen, det var väl då, eller hade de den på Asylum? Jag tror inte det. Jag tror det var Crazy Nights som kom på. Det var ju en sån här skämmaslåt. Tills man upptäckte att publiken går igång på den här. Ja, egentligen upptäckte jag att hur bra den kunde vara i och med att man fick tag i de här bootleg-videorna från Detroit 1990 från Hall in the Shade-turnén. Ja, just det. Där med alla effekter och allting var ju hur grymt som helst. Då var det liksom, wow, kan den låta så här? Ja, men låten är ju... Det är klart det är någonting med. Vi har ju konstaterat i den, och de som går in kan gå in och lyssna på I was made for loving-hyllningen där som vi har gjort. Men om vi bara nämner kort att låten är bra, men vi Kiss-fans har svårt att acceptera det här discobitet som finns där. Att det är disco den är känd för, och som vi pratade om, Bernt och jag också, att de flesta som inte är superfans som vi är, de älskar den låten. Och det är det Kiss kommer bli ihågkomna för också. Ja. I was made for loving you. Spelar den i butik, det är Kiss. Det kan de fan med på en gång. Men spelar jag Firehouse, vad är det för någonting? Det har de ingen aning om. Så att den där låten har satt sig, och därför över 1 miljard streams. Och sen är det säkert 10 miljarder spelningar, om inte mer, om man ska kolla på riktiga med alla spelningar som har gjorts av låten på radiostation. Jag tror vi satt och räknade på det där. Att det är så svårt att svara på hur många spelningar har en låt egentligen. Och framförallt det som ni säger nu innan en tid med strömmande.
vi säger rent hypotetiskt att Kiss har sålt 100 miljoner skivor. Och minst har man lyssnat på ett spår en gång. Så 100 miljoner blir 1 miljard spelningar redan där. Eller förlåt, nej, nu var det fel här. 100 miljoner skivor. Fan, det börjar låta som Sverigedemokrater här som inte kan räkna. Aha. Ja, vi börjar höra det här nu. Jo, men vänta, det här stämmer ju. 100 miljoner gånger 10, det är 1 miljard. Då har du 1 miljard spelningar ledigt på låtar. Okay. Och sen så vet ju jag hur mycket jag spelade Kissplattor på 70-talet fram tills 83. Jag säger det mer än 10 gånger. Ja, men där var ju du och jag lite olika uppfattning om vad vi tyckte om den låten. Men det ska vi inte prata om nu. Det är inte I Was Made nu. Nej, men det var lite uppfattning om kärleken till låten när den kom. För mig var det mer som ett årgångsvin. Att jag accepterade den idag, det gjorde jag kanske inte då. Inte rent ut så. Jag kunde inte gå och säga att jag älskar I Was Made för mina hårdrocksvänner. Det går ju inte. Ja, men ni som var med på den tiden, hur förvånad blev man när den här skivan kom? För det är ju egentligen, Dynasty är ju ett ganska tydligt kliv i en annan riktning. Ja. Om du tänker Love Gun Destroyer var ju lite annorlunda, men fortfarande Kiss, och de innan är ju väldigt lika varandra. Men här hände någonting, så man förstår att det kunde, trots att det blev en hit där, så måste man ha känt en viss förvirring som fan. Ja, för mig var det förvirring, för Bernt var det ren glädje. Okay. Och det kanske beror på att han stod med ena foten i Boney M. Ja. Och det gjorde inte jag. Jag bröt mig från vuxenvärlden. Men Bernt, han ville vara i den här vuxenvärlden med Boney M och Donna Summer. Jag försökte bryta mig ut och hitta Sex Pistols och allt det här istället. Och sen... För det första så vill jag ju varmt rekommendera den här hyllningspodden eller vloggen som vi gjorde till I Was Made for Loving You. Och jag tror fortfarande att det kommer vara vår legacy. Nu tror Bernt att han ska få 1 miljard tittare på den där. Det kommer aldrig att ske, Bernt. Nu återgår vi till Paul Stanley här som gör någonting helt annat än vad vi är vana med. Ni påstår att det är Kiss. Paul Stanley Kiss. Jag säger att det inte är det. Daniel är i mitten och tycker både och. Så där börjar vi också prata om skivan. Ja, vi göra prata om skivan nu. Liksom. Ja, så börjar vi med Live to Win. Frustrated, degraded, down before you're done. Rejection, depression, can't get what you want. You ask me how I made my way. You ask me everywhere and why. You hang on every word I say, but the truth sounds like a lie. Live to win till you die, till the light dies in your eyes. Live to win, take it all, just keep fighting till you fall. Obsessive. Den stora hitten. Den enda videon som finns. Okej. Vem ska Bernt börja då? Vad tycker du om låten? Alltså jag bangar inte, herregud. Nej, men jag ser det här som, för det första så är det introduktionen till plattan, så som vi redan har pratat om. Den har hamnat på många spellistor, vilket gör att den har när det gäller Spotify 22 miljoner spelningar, vilket trots allt är ganska mycket. Och speciellt om vi ska prata i Kiss-kretsar, för det vet vi från den podden vi gjorde i mars, Mark och jag, om hur mycket spelningar som en Kiss-låt egentligen får. Och så var vi inne på att det kan bero på att den har varit med i olika tv-serier och finns på olika spellistor. Men jag skulle säga som så här när det gäller introduktionen, att för det första så är det ju en hitkänsla på den här utav Guds nåde. Desmond Child säger att det här är den bästa låten han har skrivit med Paul Stanley. Och det vore väl konstigt annars, för som sagt, för här har du ju då både Andreas Karlsson och Desmond Child och
kommer den andra. Det kan inte bli annat än bra. Jag ger inga betyg, så att det är 4 toast utav 5. Det är dina toastar. Ska jag köra min sen där innan Daniel kommer med en stor analys här misstänker ut den här låten. Det är en rökare. Stänker till. Det är en bra låt. Den skapade förväntningar. Kanske lite för höga förväntningar tack vare att den börjar så starkt skivan. Så skapar den lite för höga förväntningar för mycket. Och jag tycker den är bra, men jag vet inte om jag skulle hylla Andreas Karlsson eller Desmond Child. Och Desmond Childs bästa låt han har skrivit, det är inte den här. För det är ju I Was Made For Loving You som han gjorde med Paul Stanley. För den har 1 miljard streams på Spotify. Heavens on Fire var helt okej också. Ja, och Heavens on Fire, det är större låtar än Live to Win faktiskt. Men Live to Win tycker jag det är en bra låt. Men ni sa ju i början att ni tycker att det här är Kiss-Paul, men jag tycker att det här... Nej, den sätter redan här tonen att det här är ingenting du ska förvänta dig att det här är Kiss. Och jag tror att det här kan vara den här påverkan som har varit, som du hyllade här nu, utav Tommy Lenander, Andreas Karlsson och Desmond Child. Det är lite för mycket 2000-tals sound i det hela. Det kommer 2000-talet, det finns 2 gamla gubbar, men de blir påverkade utav de yngre som påverkar dem så att det blir någonting annat. Lite mer hårdrockspop ungefär, rockpop. Tycker jag, så här listklättrarmusik. Och det är en spännande början, men den sätter ju förväntningarna väldigt högt, den här låten från början. Men blir du inte lite glad i refrängen? Sitter du inte och sjunger? Jo, jag tycker, jag sa ju det att det här är en rökare. Den sätter förväntningarna, och det är kanske det som är farligt med den här låten, att den skapar väldigt mycket förväntningar. Till mig sen när jag ska börja lyssna på plattan i helhet. Så det är mitt, så att jag ger inga toastar eller något sånt där. Så att det är en rökare, säger jag. Så att det säger allt för mig. Ja. Det är en rökare. Ja. Vi brukar aldrig ge betyg till låtar så att, eller plattor. Det är därför som jag tycker det är så fint att kunna dela ut 4 toast av 5. Jaha, okay. Därför att det är 90 betyg till allt. Jaha, okej. Okay. Daniel då? Nu ser han väldigt laid back ut här. Nej, men det är intressant. Du sa ju samma sak när du lyssnade på Ace Frehleys första skiva där, Frehleys Comet. Att första spåret la ribban lite för högt. Och jag är väl mån att hålla med om det, för det här är ju den absolut bästa låten på den här skivan, tycker jag. Men så är det ju ofta när Paul Stanley skriver ett öppningsspår. Jag tycker ända från nästan 82 och framåt så är första låten på skivan, det är ofta en Paul Stanley-låt, inte på Revenge då, men annars tror jag väl att det är Paul på första låt på varje Kiss-skiva framöver där. Och jag tyckte han gjorde det bra sen också när han hade Modern Day Delilah på Sonic Boom. Tyckte jag var en jättebra öppningslåt. Jag gillade också Hell or Hallelujah på Monster. De hade ju samma problem, alltså sen var det ganska klent efter det. Så det verkar som att han kan verkligen göra en öppningslåt, men han har lite svårt att följa upp den på de senare decennierna. Det finns ju en sak som jag tycker genomgående på skivan som är lite sådär man skulle önska vara annorlunda. Det är ju att jag tycker han sjunger aningen tråkigt på verserna ofta. Det är lite pratsång. I flera av låtarna är det som lite pratsång. Jag hade önskat att han kunde klämma i lite mer. Däremot refrängen sätter sig direkt. Det är ju en jättebra refräng. Och jag gillar de här stoppen de gör. Och det funkar särskilt bra när de kör en live där på den här live-DVDn från, jag tror det är från Chicago. Live, boom boom, win, bam bam. Han avslutar låten med det också, så han knyter ihop det snyggt. Så jag tyckte det var en väl genomarbetad låt. Sen tyckte jag att gitarrsolot på här var en av de bättre. Han använder någon typ av wow-pedal eller sån här flanger-effekt. Det låter väldigt bra tycker jag. Ett av de rivigaste solorna på skivan. Och sen är det något Paul-skrik i bakgrunden där som är härligt. Det är så härligt att höra när han kan sätta de här höga skriken med kraft. Han tappade ju det på slutet förstås. Men det finns med ett skönt sånt här. Sen själva texten hade ju inte jag förstått ett jot av om jag var 10 år när det kom. Det är väldigt många komplicerade ord. Liksom degraded, rejection, depression, obsessive, compulsive, suffocate, delusions.
Det känns ju väldigt okissigt om man så säger. Men han pratar om sina problem som vi har förstått att han har haft. Mentala problem som kommer fram lite grann här och att han ändå kan då övervinna dem och i refrängen blir det positivt. Så de kontrasterar ju mot varandra. Lite deppiga verser mot det här härliga Live to Win i refrängerna. Har man inte sett live-versionen av den här så ska man ju gå in och kolla på den för den är grym. Lite synd, det enda som jag tycker är lite synd är att den inte hamnar på en Kiss-skiva. Om man skalar bort lite grann från det här som du pratade om Marco med det moderna 2000-tals-soundet och gjorde den lite mer åt Kiss-hållet och slängde in den på Sonic Boom eller någonting, då tror jag den kunde ha blivit ännu bättre. Det kan jag hålla med om. Att han hade behövt lite input utav gubbarna där. De andra gubbarna var att hålla sig till Kiss. För det här är inte ett Kiss-sound som riktigt som Bernt tycker det. Men han får ju tycka precis vad han vill. Så men vi är ju positiva här nu. Vi är ju glada. Ja, det är en bra början och så knastrar vi vidare till spår 2 då som är Lift. Vad säger Bernt då? Jag tycker vi låter Daniel få börja. Ska Daniel börja här? Lite Jaha, okej. Ja, då får väl Daniel börja då. Ja, här börjar han komma in. Han skriver ofta om relationer på Stanley. Precis som han gjorde på soloskivan 78 så handlar det mycket om hans relationer till kvinnor framförallt. Kanske inte alltid så mycket om vänskap och sånt utan om kärlek och när kärlek tar slut och vad man gör sen. Och det här är ju en låt som handlar om relationships. Helt klart. Det som jag tycker är lite jobbigt i den här låten som kommer mer och mer på skivan det är att de här stråkarna börjar dyka upp. Ingen fan av för mycket stråkar när de är överanvända, gjorda på en keyboard och inlagda. Är det saxofon och stråkar? Ja, precis. Jag är väl lite gammaldags kanske. Men jag tycker sällan stråkar. Ja, på Beth kan du ha stråkar, men sen tycker jag inte det finns så många Kiss-låtar där du behöver stråkar. De är tillräckligt bra ändå. Jag gillar det mer avskalade. Så där i bryggan, eller sticket som man säger på svenska, så tycker jag blir lite väl sofistikerat. Däremot tycker jag refrängen återigen är stark. Det verkar handla om att han blir stöttad av någon, känner sig liksom, ja, han är i en relation där han känner ett stöd. Det är väl fint. Ja, sen börjar de här effekterna som du pratade om, Marco, komma in hela det är liksom radio, brus och helikopterljud och de har ju inte åldrats väl, de effekterna. Nej. Utan jag tycker man ska vara väldigt försiktig när man lägger på moderna effekter, för det går ju bara ett par år så är de omoderna. Så håll det till den distade gitarren och trummorna och basen, det räcker långt. Och här har de då en odistad gitarr på de lugna partierna. Den kunde ha varit lite tuffare tycker jag. Så lite för producerad. Den här skulle ha mått lite bättre av skala ner lite grann, lyssna lite på Stanley 78 och sikta lite mer åt det hållet. Men jag tycker att den är rätt bra låt ändå. Så att än så länge så tror jag att jag håller den här skivan. Tycker jag här andra låten är bättre än den på Frehley's Comet, så den här leder just nu bland soloskivorna so far. Ja, okej. Ja, du ville ju göra en sammanställning, vet jag, att du hade önskemål efter
när vi har pratat färdigt att vi gör en sammanställning här. Så att vi vet hur det ligger till i vårt tyckande där. Jaha, ska Bernt köra eller ska jag köra nu? Ja, jag kan väl ta det då eftersom mitt namn nämns hela tiden. Och vem kan motstå sitt eget namn? Jag är nog lite kortare. Jag skulle vilja säga att det här är en tuff, rå och hård låt. Och då kanske det stämmer överens med det som Daniel är inne på. Det är lite jobbigt ibland. Jag tycker den är aningen mindre bra jämfört med vår förra låt. Men jag tror att det har att göra med att vissa låtar talar till en och vissa gör det inte. Och ibland så känner man att vissa delar av en låt känns bra. Och den här har jag väldigt svårt att bestämma mig för om jag tycker om eller inte. Så att den landar någonstans här. Vad är det som gör att du inte vet om du tycker om den eller inte? Den har ju olika delar i sig och det är de här delarna som jag inte riktigt får ihop. Nu tänker inte jag göra som i filmen Amadeus när Mozart får frågan, ja sir, vad tyckte ni om plattan? Eller om låten som jag just framförde. Och då blir kejsaren väldigt osäker och till slut så kläcker han ur sig någonting som är så dumt så att det är för mycket toner. Ta bort lite toner så blir det mycket bättre. Man kan ju lägga till att det här var en av de låtarna som man framförde på turnén sen live. Ja. Och den funkar väldigt bra live tyckte jag också. Men där sa du faktiskt någonting som Amadeus-gubben eller den här kejsaren sa rätt. Det är lite för mycket toner hit och dit tycker jag. Så att är du klar med din så kan jag hoppa på där. Varsågod Marco. Så att jag skrev där att låten är väldigt likgiltig för min del. Att den säger mig ingenting. Och det positiva med den här låten det är refrängen. Refrängen tycker jag är bra. Men vägen till refrängen känns inte så här wow, det här blir intressant och spännande att lyssna på. Och, det är inte lite pratigt alltså? Jo, det är lite pratigt som du säger. Och väldigt tidsenlig produktion också. Att det ska låta så här och då blir det ju att plattan fastnar i ett decennium och då fastnar den där. Att det är svårt att tycka att det här, wow vad häftigt det här låter. För att, nej, det finns ingenting som får mig riktigt att tycka att wow vilken bra låt. Refrängen, helt okej. Och jag tycker faktiskt den här låten är bättre live. För då är massvis med krusidullerna borta. Och då blir mer råheten som kommer. Och där står man och då har du de här instrumenten. Det är inget jävla lallande, lullande hit och det är jävla knapp och effekter hit och det är som du säger också. Så att lite kanske överproducerad. Som kejsaren sa, lite för mycket toner och knappar och grejer. Så att han har inte fel alltid där heller. Så att nej, jag tycker det är inte så tokigt. Det är rätt så bra sagt där. Jaha, ska vi gå på nästa? Ska jag börja nu då? Wake up screaming. In a bed, in my room, all wrapped up in my own cocoon. In my head, I see you like I'm stuck in a deja vu, and it's always the same. Mind games, it's a dangerous situation, insane. It's a war for my soul, and I've lost all control when I'm all alone, and I dream of you. I wake up screaming 911. No one hears my cries. I break up, I wake up screaming. Där Stanley Child och Andreas Karlsson har varit med och skrivit den då. Intressant, men den är bra, men det här sista knorren, den finns inte. Det händer ingenting för mig. Det är ingen knorr som vibrerar eller någonting är baguette eller ingenting. Vaxpropparna rör sig, ingenting händer. Så att det skulle ju kunna vara ett häftigt låt att han är i sina mardrömmar där och
det är väldigt mycket negativt i den här skivan hittills. Man ska live to win och lift me up, du ska ha stöd och sen wake up scream, han har mardrömmar. Så jag vet inte, det handlar om den här psykologbesöken där på tidigt 80-tal han hade, som tog alla pengar av han nästan. Det är det. Sen beror det ju på vem som har skrivit texterna eftersom... det undrar jag också. För nu vet inte jag så mycket om den här plattan, men jag vet ju att när det gäller andra grejer då har de typ skrivit ihop dem, eller snarare att Stanley har skrivit det mesta och sen så har Desmond kommit liksom och petat in och putsat upp dem. Det blir väl som lite som i Peter Criss-skivan. Är det här Paul Stanleys ord? Eller var det Peter Criss ord eller är det någon annans ord egentligen? Det är det som blir lite halvkonstigt tycker jag på det sättet. Man inte vet. Så att Wake Up Screaming, ja det var väl första nedåtgången här riktigt. Så att det sådär. Ingen hyra. Jag vaknar inte upp och skriker ut av glädje i alla fall. Det är kanske mer, shit, har jag glömt den på eller något sånt där. Så att det är väl, nej, ingen hurrare för mig. Så vem vill ta vid? Jag tycker det var ganska bra fort. Jag tycker fortfarande han håller en rätt hög kvalitet på låtarna. Här är en river låt till. Återigen märkliga ljud på den. Ja. De här datatrummorna i början. Egentligen enda gången jag tyckte det var coolt med såna här datatrummor när du hör att det liksom är samplade trummor. Det var ju långt tidigare. Det var ju på något av de här CC toppskivorna där. Eliminator och de här Afterburner och vad de hette. Ja. Där lät det ju coolt. Men det var ju då. Nu vill jag inte höra dem. Men de är ju där i början. Sen, det här tycker jag är första sången där du hör att han har problem med rösten. Särskilt där i bryggan så hör man att det krackelerar en aning. Aha. Men när jag hörde det första gången då trodde jag att han försökte... Jag minns en intervju med Sebastian Bach när han släppte sin första soloskiva 2007 tror jag han kom eller något sånt där. Ganska sent och det var väl ungefär den här tiden. Och då sa han att jag vågade inte sjunga rent på den skivan. Jag la in lite för att det gjorde ju de här coola grungebanden några år tidigare. Så att han slutade sjunga rent och så trodde jag Paul gjorde. Men nu när jag lyssnar på det igen så tror jag inte det var det, utan jag tror att hans röst inte riktigt klarar av det. Och man kan också höra det på den här livespelningen emellanåt. Det räcker nog med att höra Live to Win på verserna där så hör att han har lite jobbigt. Men jag tänkte aldrig på det då. Men nu i efterhand förstår jag att här börjar det bli lite jobbigt för honom. Men återigen en stark refräng. Men de har klämt in en fiol där i bakgrunden också. Eller är det något keyboardljud som stör? Och sen... Jag vet inte om det är Andreas Karlsson som ligger bakom hur de här låtarna ska sluta. Första låten slutar ju väldigt bombastisk med det här. Live, win. Men både andra och tredje låten, det är liksom att du går in med en sax och så tvärslutar det. Båda två. Jag tror tvåan är en sån där tråkig avtoning och trean här är en tvärtslut. Och det tycker jag är på många låtar. Och jag gillar ofta när man har en tanke med avslutningen på låten. Precis som de har på singeln då. Där har man tänkt igenom slutet. Sen har man gjort det lätt för sig på många låtar på den här plattan. Så det är ett litet minus. Men fortfarande 3 av 5 ska jag nog ge den här. Men kan det vara så att man inte visste att man skulle avsluta låten? Eller var det modernt att sluta tvärt? Det är några avtoningar, några kvarlever från 80-talet. Sen är det liksom det ska som ta tvärt slut. Jag tycker det är lite trist. Jag tänker att det var någon trend. Ja, det kan vara det. Det kanske var en trend på den tiden. Det vet man. Jag tror att den här Karlsson, han är väl väldigt trendkänslig och försökte skapa pop-sound som var av sin tid. Så jag gissar att han kan ha en del med att göra. Han satt ju i Idoljury i många år där och skulle skapa nya trender. Så att han har väl gehör och kan höra vad som är på G och vad som är trendigt och sånt där. Och det är som du säger, det är jättefarligt när det är med trender. Det är jättefarligt, för det blir ju tidsbundet och tittar du sen 20 år senare så finns det blir konstigt. Det måste komma från hjärtat liksom mer än från vad andra, man ska inte gissa vad andra vill höra tror jag.
Utan spela det som kommer från dig själv. Men jag tycker han sa det så bra, Kirk Hammett, gitarristen i Metallica, på den här superbra dokumentären de släppte för 20-25 år sedan, vad hette den? Some Kind of Monster. Ja, just det. När han är ju som mittemellan Lars Ulrich och James Hetfield som en medlare. Men en gång i den där filmen blir han förbannad. Och det är när de säger att vi ska inte ha några solon på skivan för det känns lite gjort. Då reagerar han liksom. Men om vi inte har solon på den här skivan, då kommer den för evigt och vara liksom kvar i den här eran, för det kommer inte att fortsätta att man inte... Så han hade ju helt rätt där, Kirk Hammett. Och precis så tycker jag med det här. Ja, och vad var vitsen med det egentligen? Den skivan. Det är ju som att säga till en trummis, nej, vi kör trummaskin istället, för det är ute med trummor. Ja. Hur skulle Lars Ulrich ha känt då? Ja. Jag är den som har grundat bandet. Däremot gjorde de ju någonting med virveltrumman på den där skivan sen. Ja, så den låter ju hemskt. Ja. Men hela det spåret som de var inne på, det var ett monster som var i deras huvud överhuvudtaget. Ja, Bernt. Det får de hålla ordning på. De sjöng nog Wake Up Screaming på natten. Men jag är lite blandad till det här. För att dels det som jag känner är att det finns ju en liten hit som gömmer sig. Alltså en hittig känsla. Det är inte en hit, men den gömmer sig där. Och jag är inte en musiker och jag skriver inte låtar, men det hade varit intressant om man hade fått jobba lite mer med den, för att då hade det kanske blivit en Live to Win utav det här. Och jag kan inte säga så himla mycket mer än att så tycker jag. Du tycker inte den är riktigt färdig? Nej, okej. Det var rätt så intressant. Jag passar mig för att uttrycka mig som kejsaren i Österrike. Men det är kanske det som jag inte tycker att låten lyfter riktigt. Att den är inte riktigt färdig. Den är inte genomtänkt. Och Daniel var ju också inne på det riktigt. Han tycker ju om vissa grejer, men det är någonting som skaver där i alla fall. Ja. Men... Jag tror så här faktiskt, att Andreas Karlsson, jag vet att du lyssnar. Kan vi höras och prata om de här låtarna? För det skulle vara jäkligt. Efter vi har dissat honom här nu, menar du då ska vi... Nej, men dissat, han gjorde ju sitt jobb. Paul Stanley kommer säkert till honom och sa, jag vill ha en skiva som låter contemporary, liksom, den ska låta aktuell. Ja, men jag hjälper dig med det. Ja, då blir det ju så här då. Ja. Då blir det... Do you remember when you said I was the only one? We'll watch the years go passing by. I never dreamed that with a love I thought had just begun, I'd ever hear you say goodbye. When we meet and I start smiling, I'm just lying through my tears. Baby, every time I see you with your arms around another, every time my world comes crashing down, and it's all bittersweet, my heart skips a beat every time I see you around. I go to places, but it's not the way it used to be. I only picture you and I. My friends all tell me I can push you from my memory. There's only so much I can try. When I touch your hand to greet you, I'm not sure that I'll let go. Baby, every time I see you with your arms around another, every time my world comes crashing down. Vem vill börja med ballad nummer 1? Ballad nummer 1 tycker jag är den starkaste balladen på den här skivan. Och det hade räckt med den. Här har han ju tagit in Bruce Kulick på bas. För att han gillade ju hur Bruce spelade bas på Kiss-låtar. Han la ju bas på flera Kiss-låtar, vet jag. Forever bland annat. Jag tror han spelar på Every Time I Look At You också. Den här, några av Kiss kanske finaste ballader. Så jag brukar lyssna lite grann på basen extra när man vet att det är Bruce Kulick.
Det är lite kul. Så kan man följa basgången och tänka lite på Bruce. Det här verkar ju vara något typ av försök att göra en Every Time I Look At You eller Forever kanske. Men man lyckas inte fullt ut. Nu låter jag lite som en papegoja, men jag tycker att man skulle ha skippat lite grann av det här med stråkarna och, som man också hade på Every Time I Look At You till stor del. För det finns en bra hook och en bra refräng. Men jag tänker lite mer om den här låten kunde ha varit Paul Stanley med en akustisk gitarr vid en lägereld. Inte så mycket jams runt omkring utan enkelt avskalat. För jag gillar verkligen refrängen och det är en fin låt. Men då ska de blanda in de här stråkarna. Jag tror jag hörde någon fingerknäpp som låter väldigt dataaktiga. Så en lite överproducerad ballad som står lite grann i två läger. För att det är också elgitarrsolo på den här. Tänk dig ett sånt här Bruce Kulick. När han spelar bas kan han inte fått lägga ett solo och försöka göra någonting åt Forever-hållet som ett sånt fantastiskt akustiskt solo. Och så skala ner den här så tror jag det kunde bli riktigt, riktigt bra. Men det gör man ju inte utan man väljer liksom att nästan rocka till den lite grann mot refrängen och sådär. Och det är elgitarrsolo och sådär. Och slutet är ju lika tvärt och fantasilöst som låten innan. Så att, ja, rätt okej ballad, men den kunde ha blivit så mycket bättre. Ja, jag förstår precis. Ska jag haka på där, Bernt? Eller? Ja, eller så kan jag bara säga en mening så är jag klar. Oj. För jag håller ju med Daniel. Det är Forever-känsla. Det är en skön ballad. Ja, men som sagt, jag kan få lyssna på den här i fel årtionde. Jag kan vilja lyssna på den. Vad innebär en skön ballad för något? Om du vidareutvecklar Forever det. till exempel är en skön ballad. Okay. Och det är det som jag skrev till och med. Forever-känsla på den här. Ja, det tror jag nog alla vi tre har skrivit. För att det är väl det konceptet Paul Stanley använder när han skriver ballader nu för tiden. Han lyckades med Forever och så har alla ballader fastnat där. För jag saknar Hard Luck Woman-stilen lite, tyvärr. Att han ska återgå till den hedliga stilen han hade. Den är otroligt fin. Bara vi slipper I Still Love You så är jag nöjd. Ja, den är väl en av hans mörkare ballader kan jag tycka. Och det är en fin låt det med, men det blir lite för mycket Paul Stanley på den. Och ganska, speciellt när han kör den live, det blir lite för mycket tycker jag. Och jag vet inte om det är utav Vinnie Vincent som varit där och påverkat vid sidan om också. För att han var ju då härjade vid den tiden. Så att det kan vara han där med. Men det är en okej ballad, men det här är ju sånt som han har blivit Forever-inspirerad av. Och då hamnar det i samma stuk. Jag har skrivit väldigt typisk Paul-ballad nu för tiden, efter Forever. Och det här är när han är i form, då låter det bra. Han kommer inte vara i form på 2 andra ballader, som också är stöpta i samma balladkostym. Men där är han ur form. Det kan jag redan nu säga. Så att passa på och njut när han är i form. Då låter det bra. Och så kan jag väl säga precis som Daniel säger. Lite för mycket pillande och pullande här och sånt här. Gör det enkelt. Behöver inte hålla på och gnida och hitta på grejer. Haft några gubbar där och sen trallat med och haft en trevlig stund vid lägerelden. Titta på marshmallows så att de inte bränns vid för mycket. Och tagit en tugga där och tittat på basen och nu blinkar vi lite på den och så säger Bruce, vänta jag tar fram in akustiska så lägger vi in lite grejer här så blir det bra. Nu låter det nästan som du pratar om Chiquitita, ABBA-låten. Ja, det hade varit en perfekt stämning för den här låten. De hade suttit där, tänkte på Stanley där i lägerelden och sen har du Bruce sittande på basen plinkande där. Och så hade Gene ringt så här, varför är inte jag bjuden på det här partyt? Och därför du passar inte in för du är för hård. Så att den här är den bästa balladen han har gjort på den här skivan utav 3 stycken. Så att jag håller med, det är en bra låt. Men håller den Forever-klass? Eller håller det Every Time I Look At You-klass? Nej, inte riktigt. Inte där, för det är lite för mycket karbonkopia på de låtarna.
tycker jag. Mm. Japp. Ska vi gå på nästa? Ja, Då blir det Bulletproof om jag har rätt här. Ja. Some people say love comes once in a lifetime. Some people say it's behind every door. I saw your eyes and I knew for the first time. No more playing my emotions. No more aiming at my heart. You make me bulletproof. That's what you do. I feel invincible when I am next to you. You got the arrows bouncing up my skin. I lost the love before the time I'm gonna win. You make me blue, yeah. Ooh, yeah. Kan jag få börja nu? Du kan få börja eftersom du fick sluta. Det är väl rätt. Då börjar vi här. Det tycker jag har skrivit här, jag vet inte hur man ska förklara det. Det är en mellanrökare. Det är när det ryker inte riktigt så här som att man säger så här, shit vilken rökare han fick till. Det blir lite tåfjutsrökare ungefär. Det puffar till och den går i mål, men inte riktigt så här tjong i galoschen eller tjong i fjongen eller något sånt där. Marco, Så att det- sitter du och läser mina tankar just nu? Jaha, så okej. Nej, jag sitter inte. Det är vad jag kom fram till när jag lyssnade Jag på har det. också skrivit rökare. Alltså, Jag har men, skrivit mittemellan-låt. ja, och så tycker jag att refrängen är okej. Och jag älskar faktiskt de här körerna som kommer in. För det blir lite dynamik i låten. Det händer någonting. Men sen är det här... Det är någonting som gör att den fastnar inte där i alla fall. Och då blir det en sån här mellanrökare. Tåfjutt, stolpe ut. Inte stolpe in. Mm. Var vi klara då med den, eller? Nej, jag var klar. Nu ska ni förklara vad ni tyckte. Ja, nej, jag var klar. Alltså, du tyckte samma sak som jag. Har du lyssnat på skivan där? Vilken skiva? Ja, det är det jag börjar undra. Nej, men jag tycker det var lite roligt att här har de ju Motley Crues gitarrist på solo. John Five är ju med och solo på den här. Säg inte Motley Crue-gitarrist. Ja, men han är ju det. Jag får ont i själen när jag hör Men det då här. var han inte Mick det. Mars? Nej, då var han inte det. Nej. Nej. Men det verkar ju handla återigen om relationer, och här har han då en kvinna som är återigen ett väldigt fint stöd, och han känner sig skottsäker när han är med henne. Det måste ju vara en härlig känsla. Sen skrev jag en kort och skön rökare, tycker jag att det var. Jag tycker den var riktigt skön, den här låten, och han körde den här live också. Ja. Påminner lite grann om sent 80-tal Paul, tycker jag. Introt är skönt, byggs upp där med en tuff driff i refrängen också. Återigen en stark refräng. Varenda refräng hittills har varit väldigt stark, så att den här skivan tycker jag ligger rätt bra till jämfört med de andra så långt. Sen klär man i rätt bra den här låten och har några sådana här facettskrik. Och sen nämnde du kören, den tyckte jag med var spännande. Ja. Och han har ju inte använt kör så mycket på sina sånger, men han gjorde ju det på soloskivan med Move On, tror jag han har en bakgrundskör med tjejer alltså. Ja, För det är det som är härligt. Jag tror Ace hade någon tjejkör på Speeding Back to My Baby, tror jag. Ja, det finns en Men sen kvar finns där. också en låt på Heart in the Shade. Jag minns när jag lyssnade på den, helt oväntat så är det en tjejkör. En av låtarna, nu kommer jag inte ihåg riktigt vilken det var. Det är ju så många låtar på den skivan. Vilken man kan vet det, inte. Kan det vara Heart Kan det of vara Hope? Silver Spoon kanske? Ja, Silver Spoon kan det ha varit. Det tror jag är en tjejkör. Ja. Jo, men det är det. Ja, visst är det. Silver Spoon har kvinnor med på något. Det kommer jag ihåg när han Ja, sjunger så det är där. ganska sällsynt, men jag tycker det känns som en fin krydda att lägga på den här låten. Gitarrsolet är härligt också. Det är ganska mycket acismer, hans teknik i solo, så jag tycker det är ett fint solo som passar in bra. Och sen gillar jag ofta när han har med såna här, han har ju någonting där som går yeah, eller något sånt där. Sånt diggar jag. För han hade ju samma sak om man tänker High Your Heart, och han är det här. Ja, inte det typiskt Paul Stanley-ljudet. Ja, jag vet inte vad jag ska skriva, så då kör jag Men det är sånt där som är gjort för att man ska kunna sjunga med. Om ni kollar liksom på
Ja, vi kan ta Detroit 1990 när han kör Hide Your Heart och får igång hela publiken på det där. Eller I Was Made For Loving You. Do. Funkar också. Det han använde på sin stora hit Say Yeah. Ja, just det. Eran favorit. Jaha, nu åkte kylskåpet ner. Det var inget roligt alls det här. Men han har ju samma tanke där. Ja, men visst. Så jag tycker han kunde utveckla det lite mer. För jag tycker det är liksom en skön grej. Jag körde jag så in med de där tjejerna och gnugga på lite mer med det. Men bra låt, återigen. Ja, den gillade vi allihopa. Jag tänker lite grann faktiskt på när man döper låtar till olika saker. Bulletproof är ju Bulletproof. Det finns inget annat. Men 2020 så kom det en annan Bulletproof. Jaha, nu kommer Mellot här. Ja, nu kommer Bullet in här. Och det är en helt annan låt. Och ibland så undrar jag, och nu är inte jag musiker, vilket jag redan har sagt 7 gånger i den här podden. Men när man döper en låt till någonting, ska man inte vara lite unik då? Det vill säga att man har en titel som faktiskt... Det här är min titel. Unik på det. Ja, men hon kanske varit inspirerad utav Paul Stanley och tänkt att den här har nog inte många hört. Nej, jag tar titeln. Jag tar titeln och gör någonting nytt. Men kommer ni ihåg Vinnie Vincent? Han snodde ju flera titlar på den sista Vinnie Vincent vi hörde. Jag tror han hade Breakout och han hade flera, så det var helt crazy. Så att... Och du vet texterna också, det var ju mycket sånt där. Men när du sa John Five där att det var lite spel åt... Han är ju ett jättestort Kiss-fan. Otroligt stort Kiss-fan. Så att man är inte förvånad att han kan... Och han är ju en fruktansvärt bra gitarrist. Det ska vi inte, det är inte det jag vill misskreditera honom, men när du sa att han är Motley Crues gitarrist. Han är fruktansvärt duktig gitarrist, men det där att det skaver när du säger det. För Mike Marsh han är gitarristen för Motley Crue. Han är stand-in med hans Micke vila lite här eller vad han gör för någonting. Så att vi får väl se. Men då går vi på nästa då. I've been working myself to the bone just to make it to the moment that we're all alone. In my mind I pull your body closer. Every second feels like a day. In my mind I'm lying next to you. It's just a minute away, a minute away. I don't care where it ends tonight. That's right, it's all about you. Giving it up until the morning light. That's life, it's all about you. All about you. Ja, och den vill jag börja med faktiskt. Igen? Ja, jag vill börja för det. För jag är jättekort och så får ni rädda den här låten på något sätt. För jag tycker den är rörigt och absolut ingenting för mig. Jag gillade inte den här låten överhuvudtaget. Nej, säger jag bara. Det här var ingenting. Det var så här, usch, vad tråkigt. Det är mitt betyg, usch. Det har inte jag skrivit. Nej, det förstår jag. Du gillar sån här rörig musik. För du är ju mellofantast och då gillar du sånt. Har du läst mina texter här? Ja, nej, jag bara förstår hur du tänker. För jag tycker ju den här är ganska skön för att vara en Paul Stanley-låt. Jaha. Liksom, jag tycker om att lyssna på den här. Jag kan inte liksom gå ner i detaljer och plocka isär den som till exempel Daniel kan göra. Men den här kan jag lyssna på flera gånger. Inga problem alls. Så att... Tänk vad motsatta vi. Så vi kan inte sitta på samma groggbord i alla fall. Den här låten kommer... Vi får prata om saken. Jag kanske gillar den här 5 groggar senare. Ja, den är skitbra. Fy fan vad bra den här är. Ja. Och Daniel, han älskar den här förstås också. Ja, men jag tycker fortfarande att han håller en hög nivå på låtarna.
all about you. Och sen kör han ju lite I was made for loving you där. Han tänkte mig. Lite där. Ja, vad härligt. Det är för mycket grejer som händer. Ja, vi kan ta upp några saker som inte är så bra. Till exempel distad röst på Paul Stanley. Varför? Distad röst var ett knep man tog till själv när man gjorde låtar, för att det lät inget bra när man sjöng. Men om man på lite dist, då lät det lite coolt. Så man kunde som gömma svagheter. Men att göra det på Paul Stanleys röst, det är ju blasfemi. Ja, men du har ju sagt att han hade svagheter. Ja, en aning, men han är ju fortfarande Paul Stanley. Ja, men han hade... Låt han sjunga. Vi vill höra Pauls ljuva stämma. Jo, men kryptoniten har slagit till. Ja, lite grann där. Sen är det någon keyboard-effekt. Just inom första versen där. Och det låter som någon då 70-talseffekt. Jag fattar inte. På Dynasty hade de jättemycket sånt där. Om ni lyssnar efter keyboard-effekter på Dynasty, bara gå in för att lyssna efter det, så kommer ni höra massor med märkliga saker. Jag tycker inte någonting av det där behövs. Och sen, jag vet inte, någon av er hänvisar ju till The Sparrow-temat från Baretta. Ja. Och det här tycker jag mig också höra. Det finns en gitarr där i bakgrunden som låter precis som en 70-talsserie. Inte så bra. Och återigen ett tvärt slut då. Det verkar vara ett mönster. Kan det vara den andra som har blivit påverkad utav Baretta när han var liten? Kan det vara något sånt? Ja, jag tänkte direkt där 70-tals. Men sen blandar man ju ihop vilken av de där 70-talsserierna det var. Var det Kojak eller var det Baretta eller vilken det var? Men någon 70-talsserie är väldigt tydlig på. Kojak hade ingen bra... Nej, jag kommer inte ihåg. Baretta hade ju... Vad heter han? Sammy Davis Jr. Sparrow. Den är ju otroligt bra låt. Sen lite annorlunda tema. Jag vet inte riktigt vad det handlar om. Det handlar om att träffa någon. En liten kul sak om Baretta. Men jag kommer ihåg det. Det var nämligen så här att den versionen som man körde som intro, det var ju inte den versionen som gavs ut på singel. Utan det var ju Sammy Davis Juniors version som hamnade på singel. Medan de hade, och med risk för att jag inte kan uttala det här rätt, ett gäng som heter Los Chichano eller Chichanos eller någonting sånt. Deras version ligger som tema till Baretta-låten, men den gavs aldrig ut. Men Sammy Davis Juniors version, den gavs ut. Det kan ni få fundera på om ni vill. Ja, det är kanske därför det är lite längre intro på Baretta-versionen. Det är långt intro på den. Innan de börjar sjunga. På den uttaget. Jämfört med... Det där hade jag problem med på 70-talet. Jag har släppt det, trodde jag. Ända tills Daniel nämnde det där med Baretta igen. Och då... Okej, då väcktes det. Ja. Då ska jag hoppa på nästa. Är vi klara? Jag tror vi var klara. Med All About You. Då går vi på... Ja, nu kommer ju andra balladen. Second to None. We both had stories, loves, and lifetimes before. Left us wanting for more. But it kept us on that journey. With everyone we meet, we open the door. There were others for sure, but they never got to know me. It's all a way to a life worth living. So don't mistake what I'm giving. We have will get in the way, and the things people say can make it so much harder. The chance for love can look you right in the eye. Jag kan vara kort och säga det att det här är en liten smörare som inte jag tycker om. Så... Menar du att han försöker smöra, eller att låten är väldigt smörig och kladdig och låten är väldigt smörig och han gör inte minsta försök att försöka smöra på mig. Okej.
Han är inte tillräckligt smörig med andra ord. Så jag är hemskt ledsen, Andreas. Vi får prata om den här också. Jaha, okej. Ja, det är bara... Vad hette den säkert? Ja, det är bara han och Stanley som har gjort den här låten. Just det har du det. Jag håller med Bernt att den här låten påminner ju lite grann om kanske någon av de sämre låtarna från den där demotapen han gjorde 87. Typ Best Man For You. Sån där låt som... Det är lite svårt att komma ihåg hur den gick. För att den var inte särskilt bra. Och ingen plockade upp den låten och gjorde någonting av den heller. Och kanske skulle den här låten ha gått samma öde till mötes och stanna som en demo någonstans. Det påminner lite grann mer om den här låten som de släppte i slutet på 90-talet som var någon Aerosmith-kopia, en ballad. Nothing Can Keep Me From You, tror jag den hette. Ja, just det. Den var jättedå. Nej, alla deras ballader börjar låta likadana. Jag tycker det kunde räcka med den första Every Time I See You Around. Mycket starkare ballad. Så det här är första riktigt svaga kortet på den här skivan tycker jag. Så den här är en låt som jag alltid skippar när jag lyssnar på skivan. Men det när du sa Aerosmith där, är det inte så här typiskt att skivbolaget säger det här tjänar ni pengar på pojkar. Skriv mera sånt här. Och så kommer det 20 stycken likadana. Ja, man måste ju vara den första som skriver. Man kan inte vara 3 eller 4 på bollen som Kiss ofta har varit med många trender genom åren. Ja, det är mycket. Den här har lite, som jag säger, det här Forever-stuket som jag sa på första balladen. Han har kommit på ett sätt att skriva ballader, men den här är ju så långt ifrån bra. Alltså, så att det är som du säger, den skulle aldrig ha tittat ut ur skåpet och Andreas Karlsson skulle inte ha letat så här långt i de här arkiven och gå in i Pauls Vault eller gå in i hans huvud eller någonting. Han skulle bara låtit den få ligga där och mogna tills den kommer ut. Eller att den aldrig kommer ut överhuvudtaget. Så att nej, den är inte bra. Det kan man säga på en gång. Så att vi hoppar vidare, tycker jag. Ska vi göra det? Ja. It's not me. When you try to tell me what I need, but your smile can never sell me what I don't believe. Now the gun is in your hand, and all the words are on your tongue. They gave you everything when you were young. You threw it all away when you were done. You pray you found the chosen someone. It's not me. I don't wanna be. I'm not the cure. I'm not your savior. Now there's danger every second that you breathe. It's not me. I don't wanna be. Another drill cuts like a razor. You're gonna have to save yourself. You better look for someone else. You turn the world your way. It's not me. Vem vill börja? Så. Jag tror jag var först nu. Ja, du får börja om du vill. Tack. Det var vänligt. Den här tycker jag väldigt mycket om faktiskt. Jag skulle säga att det är den näst bästa låten på plattan. Det ligger massa syntar och skräpar på den här, tycker jag om. Och sen eftersom jag blev lite nyfiken på den här och kollade vilka då som hade varit insyltade, så hittade jag syntspelaren är en tjej som heter Holly Knight. Vad är hon känd för? Han spelar syntar på Unmasked. Ja, och var med. Holly Shade var med på skrev också, tror jag. Ja. Vad har hon gjort mer för låtar? Hon har gjort mycket låtar. Ja, hon har gjort många låtar till andra. Tina Turner. Ja. Hon är alltså en Andreas Karlsson eller en Desmond. Vi hade med henne när vi hade Roger special, när Roger pratade. Så att hon har varit med och gjort mycket grejer. Och hon hade ju sitt eget band, Device. Ja. Det bandet. Där jag tyckte om mycket av de låtarna som var. Men jag har försökt lyssna på den här. Så är det är 3 låtar jag gillar på den skivan, sen är det bra. Om man säger så.
Så att men hon är duktig. Hon är duktig faktiskt. Ja. Så du gillade den där? Ja. Du då, Daniel? Ja, jag gillar den också. Jag tycker det var synd att han inte tog med sig den här ut på turné. Jag tror den här skulle kunna vara en riktig rökare live. It's not me. För då kan man skala bort de här sakerna. Bent gillar många av de här effekterna, men jag tycker en del av dem skulle vara bättre utan. Men det kan ju vara att jag vet inte, det är något ljud där i intron som inte borde vara med i rockgenren överhuvudtaget. Men det är kanske lite Holy Night för att hon gillar och har mycket. Lyssnar du på Device-skivan så är det mycket ljud och plingplong och så här som kommer där och bakgrunden. Jag försökte fundera på var har jag hört det här ljudet för att påminna om någonting, och då, det närmaste jag kom det var Bon Jovi. Kommer ni ihåg de här låtarna när Richie Sambora blåste i något rör? It's my life. Och så var ju en låt till. Vilken var det då? Wow. Det är ju Living on a Prayer där. Jag vet inte vad det kallas, men du på något sätt du kombinerar på något sätt ljudet från rösten med så det blir ett gitarrljud. Jag vet inte hur det fungerar. Det är enda gången jag har sett det. Men jag tror att det är någonting sånt de har där i början. Det låter typ som en bålgetning som försöker ta sig ut genom ett fönster men inte kommer förbi. Inte så bra. Ja. Men annars, gitarrerna är bra. Det är ett härligt riff inom låten. Ibland spelar han på en ren gitarr, låter jättefint. Och sen ett coolt riff som ligger genom hela versen. Refrängen är ju jättebra. Sätter sig direkt. Den här är en sån där låt som man sitter kvar i huvudet. Kanske lite svag gitarrsolo och stick. Där skulle man kunna utveckla lite grann. Men det här är en rackarökare tycker jag också. Och återigen ett tvärt slut tyvärr. Ja. Men bra låt. Så han kommer tillbaka här efter dippen i förra låten. Rackare. Ja, då tar vi nästa låt då. Eller ska jag säga vad jag tycker? Kan du göra det om du törs? Okej. Ja, det här blir svårt det här. Hur ska jag förklara det här nu då? Den är okej. En sån här liten halvrökare. Men jag tycker den maler på att bli tråkig i längden. Nej, jag är inte lika lyrisk som ni är att ni tycker att det här är bra. Nej, bättre kan pojkarna. Det här är lite för mycket att den blir tråkig i längden. Och då glömmer jag bort den och det vill inte lyssna på den igen. Så tyvärr, nu var jag motvalls igen här. Nu är Daniel jättebesviken här. För du får tycka precis som du vill. Det är bra att få lite kontrast. Jag blir nervös för det här. Att jag är så dissig. Jag måste ta lite kaffe här. Ja, ta lite kaffe. Då kan jag ta nästa låt medan du tar kaffe. Och det är ju den här Loving You Without You. Eller vad den heter. I want you to know that I'm thinking about you now. Time passes so slow. I remember goodbye and the tears in your eyes, but who's to say why we stay with another? Counting days till we're holding each other. I can hear your voice inside my head still ringing my ears. I can close my eyes and feel you beside me. While I hope and pray to find a way to hold you somehow. I'm just loving you without you now. I want you to know that your face is all I can see, and my feelings still grow. You and I can't deny what we're feeling. Det som är mest intressant med den här låten, det har ju egentligen ingenting att göra med musiken, utan det är ju det att han skrev den helt själv tydligen. Alltså det är bara Paul Stanley som står som vad heter det? Låtskrivare. Och det är ju första gången sedan 1985 som man skriver en låt helt solo. Och då gick det bra, för då var det Tears of Falling tror jag. Den blev ju bra. Men den här gången så är det ju den här reservballaden återigen. Han gjorde en bra, sen gjorde han en sämre och nu kom en till
som i alla fall jag upplever är lite svag. Ganska tråkig. Det blir inte bra bara för att man slänger in pianostråkar. Nej. Utan det måste finnas någonting mer. Väldigt förutsägbart. Det känns som man har hört den förr. Det är ju inte ett bra betyg. Men det som jag tycker är roligt i den här låten, det är att man kan höra mycket av Paul Stanleys röst utan att det är så mycket i vägen. Det är faktiskt inte så mycket effekter och grejer på den här låten, så det är ju lite kul att lyssna på hans sköna sång. Men det här är ju den andra låten som jag skippar på den här skivan. Jag tycker den är lite för tråkig. Borde inte du ta fram cigarettändan istället då och känna att det liksom blir ett med cigarettändan? Jag tror man går och köper en öl eller någonting istället. Det är en köpa öl-låt. Ja, det är Peter Criss solo på trummor. Ja, en dålig lager blir man sugen på. Ja. Ska Bernt dra, eller ska jag dra nu? Då drar jag det. Det här är ju en ballad för mycket. Absolut för mycket. Nu är det tredje tjofräsen han drar igång. Och den är ju fruktansvärt tråkig. Vi kunde ha varit utan den här låten överhuvudtaget. Och den har ju någonting, men vad fan är refrängen på den här som skulle kunna vara bra? Det händer ingenting på den här låten, och ibland har han trott för mycket. Han har antingen haft alldeles för mycket ja-sägare i studion som har hejat på honom och tyckt att han gör skitbra jobb och inte vågar säga till honom, det här är inte bra. Så att det är oftast det Gene Simmons har i sin studio. Jag misstänker att Paul har haft besök utav samma gäng där som har tyckt att det här är skitbra, Paul, och sen när det kommer på skiva så märker Paul att det här var ju fan inte bra. Sen pratar vi inte mer om det här. Så tycker jag att den låten är. Och nu kommer Bernt hylla låten över väldigt mycket, märker jag här. Ja, får jag höra det? Jag tycker det här är intressant. Hur man då kan betala ja-sägare. Inte observera hur låten är förrän den är på plattan. Det tycker jag är lite spännande. Men det här är en smörlåt. Absolut. Och cigarettändan ska fram. Nu för tiden har man inte cigarettändare för man får inte röka inomhus heller. Utan man får ta fram sin telefon och slå på ficklampan istället. Men alltså, den är inte dålig, men den säger inte mig. Den är liksom, den kan få vara där. Det blir som kaffe. Vi har den. Den får ligga framför brasan och gotta sig. Men du säger att den är inte dålig, men den säger ingenting. Ja, då är den ju skitdålig. Den talar inte till mig. Nej, alltså då är den ju skitdålig för dig i sådana fall. Ja, men den är inte kass. Det är det som är grejen. Ja, men det måste den väl vara om du säger den är inte men den säger ingenting till mig. Vad är det för låtar du lyssnar på som absolut inte säger någonting till dig? Vad är det för låt? Jag tror Bernt är inne lite grann på att alltså, de spelar ju bra på låten och de sjunger bra på låten och det är en fin ljudbild, men det räcker ju ändå inte. Inte för mig. Nej, det räcker ingenstans på det här. Tack för att du läste mina tankar. Ja, det var en rolig variant. Så vi får ju helt enkelt gå till Where Angels Dare. They say it's over, but I have just begun to fight. It may look hopeless, but that's the moment wrong looks right.
jag börjar med vår Eagles där då. Det var ju Iron Maiden-låten som är en riktig rökare. Och den här låten, den kommer ju inte i närheten utav vår Eagles där. Och det här är vår Angels där, och det är jag blanka fan i vad de är någonstans. För att det finns ingen tråd, den maler på. Det är sista låten. Ja, jag förstår att det är sista låten. Den är skitdålig. Och det spelar ingen roll att John Five vickar här istället för någon annan gitarrist. Jättedålig. Usch vad dålig. Det är sista låten. Så här, det där... Fy faskotten. Det, Marcus, ska du få för. Ja, det ska jag få för. Okej, varsågod. Jag skulle säga så här. Det här är en Paul Stanley avslutningslåt. Den har draget av Goodbye som avslutade hans soloalbum. John Fives insats tycker jag om. Och det här är en låt som enligt mig att den bygger upp sig allt eftersom. Den är lite grann som en sån här Eurovision-låt, att man liksom tänker, men vad är det här för skit? Och sen så bygger den på sig under tiden, och sen mot slutet så bara tänker man, fy fan vad bra den är. Alltså, det är 4 toast. Så det här är en Eurovision-låt det här? Det kan vara. Är det därför jag har svårt för att man ska vänta på att den ska bli bra? Så jag säger så här, att det här är en av de 3 bästa låtarna på skivan. Har vi lyssnat på samma skiva? Jag hoppas det. Den Paul Stanley som har sin nuna, och sen har han någon slags proportion omkring sig. Okej. Och sen på baksidan så har han inga kläder. Ja, Daniel. Vad tycker du? Tycker du mitt emellan, eller är du på Bernts sida eller min sida? Jag är lite mer Bernt-hållet här. För jag hade också skrivit så här, ett ganska lyckat försök till en tydlig outro-låt, precis som han hade på sin första platta från 78. Och det var ungefär det du sa, Bernt. Så att det är lite lustigt att vi kände samma sak där. Och jag tycker att han försökte... 78 så pratade han ju om att vi ses snart igen. Så det var ju som ett naturligt slut på den skivan. Och här försöker han ju då repetera och banka in sitt mantra om att man ska liksom våga ta för sig och leva för att vinna. Tycker jag är bra tänkt att ha det som en sista låt. Det finns några roliga saker i låten också. Han har några sådana här call and response. You, me. Och den andra som sjunger låter lite som Gene Simmons. Jag vet inte vem det är. Det är någon som har tagit in den. Men lite grann som Gene Simmons. Så jag har alltid haft en fäbless för det här när Paul och Gene delar på lead vocals. Som de gör till exempel på den där demon till Lick It Up, Not for the Innocent, tycker jag är lite coolt. Och de gör även på någon låt på Revenge, Spit eller vilken det är. Lite roligt inslag. Och tycker det var kul att han la in det som en liten passning till en sån samverkan som de har haft på en del Kiss-skivor. Och sen där mot slutet, förutom att det är återigen ett tvärt slut. Jag måste bara säga det igen. Alltså sådana här tvära slut, det tyckte man ju var coolt när man började spela musik och klara av att sluta samtidigt. Det var ju som att man kom en bit, va. Ja, och där alla stannar samtidigt. Det var ingen som höll ut en ton. Ja, jättebra. Men det här är ju proffs. Kan de inte tänka ut något roligare? Men just innan slutet så finns det ett roligt parti där instrumenten försvinner. Det är bara trummor. Och så får man höra hur Paul Stanley liksom tar i där och sjunger för full hals. Jättehärligt. Så att jag skulle nog ranka den här låten relativt högt och återigen en tillräckligt bra låt. Så för mig så är det egentligen bara att blev det 2 låtar som är under all kritik på den här skivan. Sen tycker jag resten är rätt bra. Då har vi rätt så olika på den här sista låten. För jag var helt någon annanstans. Och det var spännande. Jag får nog lyssna på den där låten igen, men jag tror inte jag kommer ändra mig. Vi får göra en uppföljande podd om Nej, det ska vi absolut inte göra på den här skivan. Jag vill inte ha någon uppföljare på. Ja, det där är olika. Men om vi sammanfattar skivan då. Vad tycker vi? Vad tyckte vi då och vad tycker vi idag? Om jag börjar, jag tyckte det var spännande då, men det var inte... Jag vet inte, jag kanske har haft svårt för Paul Stanleys soloprojekt. För 78 när han kom med sin skiva så tillhörde inte den bland mina favoriter heller. Soul Station, den lyssnar på varje dag. Det är bra grejer. Ja, nej det gör jag inte. Det är väl några låtar och det är oftast de låtar han själv har gjort som är bättre än den han gör covers på. De är inte så bra. Men
den här, jag vet inte. Den var väl spännande när den kom och jag var glad när den kom. Men nej, jag har inte saknat den här skivan överhuvudtaget. Och det här är faktiskt första gången på jättelänge jag börjat lyssna på den här aktivt nu under några veckor. Eftersom vi bestämde för ett tag sedan att vi skulle göra den här. Då har jag lyssnat aktivt på den här. Och jag har inte saknat den överhuvudtaget. Så det säger väl lite allt vad jag tycker. Att jag inte har saknat det. Det finns inget sug överhuvudtaget. Marco, kan det här vara en skiva man faktiskt måste lyssna in sig på? Det tar ett par varv innan den sitter. Jag har några svaga minnen. Men varför ska musik ta ett tag innan den sitter? Ska inte musik kunna ta tag i det på en gång? Jo, men då är det låtar som du tröttnar på en gång. Och till slut vill du inte lyssna på. Nej, jag har aldrig tröttnat på Deuce. Deuce tog mig på en gång och jag älskar Deuce fortfarande. En bra låt är en bra låt. Men en hit kan du ju spela sönder medan en låt en hit kan man spela sönder, men den har ju fortfarande sin charm. Det är ungefär som Men at Works Down Under. Du kan ju hata den hur mycket du vill. Men hör du den så killar det ju någonstans i dig. Det är ju en bra låt. Det kan du inte ta ifrån. Sen att den spelas lite för mycket, det är en annan sak. Men den har ju en bra grej i sig. Det här första låten, Live to Win, den är bra. Den kan jag lyssna på, men vissa andra, men nej, det är inte någonting. Det är inte min grej riktigt. Det känns ju tråkigt. För det är inte Kiss för 5 öre. Det kan jag säga på en gång. Det här är ungefär som Peter Criss. Vi förväntar oss Kiss och det är inte Kiss. Och det här är Paul Stanley förväntar Kiss, men det är inte Kiss heller. Men det är inte som till exempel Vinnie Vincent-plattorna. Som var Vinnie Vincent Invasion. Vi trodde att det var Vinnie Vincent. Det är inte Frehley's Comets som vi kanske hade hoppats att det varit ett solalbum och så vidare. Det här är ett solalbum från Paul Stanley. Ja, det är ett solalbum från Paul Stanley. Jag tror man ska titta lite grann på hans för- och soloskiva och jämföra med den. Och då tycker jag att det finns likheter. Men det som är problemet som jag upplevde redan då, det är det vi var inne på. Det är ju lite grann produktionen, att man har försökt hoppa till den. Och det har gjort att många av låtarna är inte riktigt lika bra som de skulle kunna vara. Men jag tycker grunden så är den här skivan bättre än de flesta andra vi har lyssnat på. Och det här är nog den skivan som jag kommer ihåg bäst. Peter Criss-skivan, den hade jag nästan helt förträngt. Men det var en sån där skiva som blev bättre när man har lyssnat på den 4-5 gånger. Vinnie Vincent-skivorna var ju svåra att lyssna på fler än en gång. Men jag gjorde det. Men de tror jag rankar ganska lågt. Och Ace Frehleys skivor var ju väldigt ojämna. Så jag skulle nog säga att den här tycker jag är den som är mest streamlined. Alltså den känns som en skiva som håller ihop, förutom de här 2 nödiga balladerna. Så tycker jag att den fungerar väldigt bra. Bra hantverk. Någon låt för mycket kanske på skivan. Ja, kan jag ta bort dem. Ja, fast det är ju ingen lång skiva egentligen. Den är ju bara på 33 minuter och 25 sekunder. Men ändå tycker vi att det är någon låt för mycket. Jag ska byta ut någon mot en lite rockigare. Så Daniel, vad du säger är att de 2 låtarna är nödiga och de borde ha gått och kissat under tiden. Något sånt, ja. Nej, men om man skulle ranka de här skivorna vi har hört då, så längst ner för mig hamnar ju Vinnie Vincent-skivorna. Även om vi hittar bra saker där, så det var ju så där snackar vi problem med gitarrsolon på nästan varje låt som förstörde mycket. Och sångstilen var ju ett stort problem där. Peter Criss skiva ska jag nog ranka ganska högt. Men det är ju för att man har det ska ju vara en liten lugnare skiva. Där var det många fina bitar. Ace Frehleys första skiva är ju bra, men det är ju som du sa, Marco, första låten är grym, precis som på den här skivan. Sen blir det ju sämre. Om jag kommer ihåg rätt så var andra sidan på den här debutskivan inte så mycket att höja till skyarna. Och den här Second Sightingen, det var ju mer en Todd Howarth soloskiva. Så att den här är nog möjligtvis att första Ace Frehley, att jag håller den högre kanske, men sen tror jag att det blir Live to Win på en andra plats för mig. So far. Ja, då skulle jag nog ranka, om jag ska ranka de här skivorna,
Ace första tillsammans med Peter Criss och Paul Stanley, att de är på samma nivå ungefär hittills. Att de har lika mycket skit och lika mycket bra, om man säger så. Sen kommer Ace andra. Nej, då kommer nog Vinnies första före Ace andra, och sen Ace andra och Vinnies. Nej, jag rankar nog Ace andra sist utav de där. Båda Vinnies kommer först och Ace andra, den är lite för. Vi förväntar oss Ace Frehley och det är fan inte Ace Frehley mycket överhuvudtaget på den. Så att han var oengagerad, så den hamnar sist faktiskt utav de där innan han tar sig, för det kommer han ju göra på andra skivor där. Så att den hamnar på botten och vinner faktiskt före honom där. Men det är inte mycket. Det är inte så att han vinner med hästlängder där inte. Så att de här andra tre, de är ett upplopp före Vinny. Man säger på travspråk att om sista kurvan så är de redan i mål när Vinny tittar, och Ace, han har inte fullbordat första varvet med sin andra solskiva ändå. För att den är lite för tråkig på det sättet tycker jag. Nej, det är inte bra. Nej, och Bernt? Jag tycker inte om att ranka skivor. Ja, men du ska bara ungefär, hur skulle du föredra att lyssna på skivorna? Och hur tänker du, hur tar du fram dem? Och då Jag skulle nog säga så här. Peter Criss-plattan Out of Control, den kommer fram. Den här kommer att komma fram. Och sen var det Frehley och så var det Vinny. Du blev ju så besviken när vi lyssnade på Frehley och Vincent och tyckte att vi förstörde allt för det. För att du hade så fina minnen. Det är därför alltså, det svider fortfarande, så det ligger kvar. Jag skulle säga att om eftersom jag då bor just nu på 2 olika ställen, och jag bestämt mig för att det jag tar med till min lägenhet som jag är evakuerad i, då skulle jag tänka till ganska mycket. Och då skulle jag nog bara ta med Pauls CD och Peters CD. Och resten får vara kvar i Nynäshamn. Så kan jag svara. För ärligt talat, jag saknar inte Vinny. Det är inte så att jag har någon så här behov av att lyssna på det. Det säger väl att har du inget sug eller så här, shit, det var länge sedan jag lyssnade på Vinny. Nej, det behovet försvann när vi gjorde de här. Och man sitter och lyssnar och försöker, vad fan var det jag tyckte var så jäkla bra då? Och det säger väl kanske mer om oss som lyssnare, att vi har utvecklats och vi har lite andra sätt att se på skivorna. Och Peter Criss har ju vunnit där. För Peter Criss, och när du hyllade Peter Criss, men både Daniel och jag, tyckte inte, hade vi frågat då när vi hade Peter Criss, då hade vi sagt nej, Peter Criss kan vi lämna hemma och stoppa ner i källaren. Nu tycker vi att nej, men det finns bra grejer på det och det finns positiva saker. There's nothing better than you. There's nothing better than me. Den glömmer man inte. Nej, det var det som var lite roligt när jag lyssnade på podden där, så tänkte jag så här, fan vad Daniel går igång på den här skivan egentligen. Han som var så neggig på den skivan. Men det är ju det som är lite roligt, och när vi har då Peter Criss till exempel att komma till att han har ju några soloskivor till. Ja. Så blir det bättre eller är vi på väg åt något annat håll? Det vet vi inte. Och ärligt talat, jag kommer inte ihåg mycket från någon av de skivorna. Nej, det blir nästan som att höra en skiva på nytt. Alltså. Ja, så att du kommer ju få så här, just det var den här låten. Och sånt här. Och Paul Stanley tyvärr, där har vi ju inte så mycket med att lyssna på en Soul Station som vi får ta upp då. Så att han får vila. Så att, vad är nästa skiva som vi ska ta upp i den här serien nu? Nu bestäms det här. Ja, vad vill ni lyssna på? Är det Gene Simmons har ju den där Asshole? Ja, men den tycker jag vi ska ta fram faktiskt. Den eller Bruce Kulicks första. Audio Dog. Ja. Och den har Bernt inga referenser till överhuvudtaget. Nej. Det ser ju helt tom ut i blicken där. Vilken jävla skiva är det här nu då? Den har inte jag. Inte någonstans. Där får du nog lyssna på. Jag tror den finns på streaming. Jo, men det finns den. Audio Dog finns där.
Så att, vilka ska vi ta? Gene Simmons första solo eller Audiodag? Jag röstar Gene. Du röstar på Gene? Ja. Och Bernt? Ja, det gör jag. Jaha, du måste lyssna in det på Bruce. Ja, den andra är ju bara det är bara att köra. Du vet att Bruce har gjort fler soloplattor själv sen. Tänk för att han vet det. Ja, du vet det. Okay. Och han har varit med i grupper också. Det vet han också. Okej, vad bra då. Ja, då blir det Gene nästa gång. Och det är en rätt så intressant skiva för att det blir en bra jämförelse till Paul. Mm. Och det vi kan avslöja nu att det är väl ingen utav dem som har Kiss-soundet på sin skiva. Som Paul här. Gene har absolut inte Kiss-soundet där. Men jag har några favoriter på den skivan faktiskt. Där folk kommer bli så här, hur fan kan du tycka om den? Men jag tycker om det. Det går jättebra. Ja, det är så att vi var positiva till Paul ändå. Fast jag var lite neggig på vissa ställen, men överlag positiv. Och ni var jävligt positiv. Ja, vi försöker. Ja. Men Daniel är ändå den som bjussade mest på grejer från låtarna. Men han sitter och lyssnar på de här ljuden som inte jag... Han lyssnar på gurer och allt möjligt. Jag lyssnar alltid bara på känsla. Vart sprätter det någonstans? Känner jag någonting? Nej. I baguetten? Nej, inte den här skivan. Den tillhör inte någon av mina baguette-skivor. Då måste vi ha Paul Stanley, Love Gun och sånt här. Då är det helt annan sak. Eller I Stole Your Love, det är ju en helt annan jämfört. Det är ju NHL jämfört om vi pratar hockeyspråk som då. Det är NHL. Det här är... Vilken serie i Sverige är det här? Någon. Ja, det gillar inte Daniel, för Daniel vill hylla det här till NHL också, märker. Det finns farmarlagshockey i alla fall. Ja. Det finns en grej vi skulle kunna ge oss på, men jag vet inte om jag ens ska andas det. Nämligen vi ger oss på alla Kiss Greatest Hits-skivor för att se vilken är bäst. Nej, det ska vi inte ge oss på ännu. Nu är det första här projektet som ska bli klart. Så nu tackar vi där. Så tack så mycket. Lyssna på Paul Stanley. Allihopa. Ja. Inte vi, för vi har fått lyssna färdigt. Ja, men alla andra kan göra det. Alla andra, ja. Okej. Hej. Hej.